välkomna till Skogsforum. Idag är vi utanför Alingsås och ska titta på en liten maskinkombination med en Rottne H8 och en Malva-skotare. De kör den här rätt så grova gallringen, väldigt stamtät, underröjt för några år sedan, 3 år sedan kanske. Och 45-årig, 45-50-årig granskog och bra mark. Lite kuperat, blandat. Häng med! Rätt jag in till det här, Egon. Nu får vi se hur det ser ut inifrån. Jajamän, så bra. Om jag får plats. Det var mycket plats här inne nu. Jag trivs du bra in i H8? Jag trivs ju jättebra. Det var ett stamtätt bestånd där, det var väldigt mycket rent. Medelstammen ligger på 0,08. Okej, och det är för att det är så pass längd på det så det blir lite... Ja. Ja, du berättade för mig förut att du har kört tidigare med inledda skotare efter. Nu har du din egen och har en Malva som kör i stort sett hela tiden. Va? Det stämmer precis. Och den största anledningen till att det blev att du köpte en egen, det var väl att du kände att det kanske inte var någon som anammade det riktigt lika mycket som jag gjorde då med en lite mindre skotare då. nej. Det vill ju till att kanske få någon som vill chansa på det, utan jag tänkte den chansningen får jag ta själv. Ja. Så visar ju det sig om några år om det var rätt eller inte, det återstår att se. Ja. Men du har kört H8 och Malvan i team nu då, i ett år nästan, eller? Ett år, ja. Hur tycker du det har fungerat så här långt då? Fungerat jättebra så här långt. Det stämmer ju så bra med volymer, det han kör ut och det jag hugger då, så det stämmer väldigt bra, gör det. Ja, men kör han enkelskift då eller får han ta till lite extra tid ibland eller? Ja, det blir att vi tar till extra tid bägge två. Ja, okej. Ni hetsar varandra. Ja. Men han är väldigt trogen och plikttrogen och kör hela dagen. Ja. Sen har ju maskinen gått bra. Ja. Det betyder ju mycket. Ja. Det har varit naturligtvis lite strul och krångel så, men vi har inte behövt stå och vänta på att få hjälp, utan de har ställt upp jättebra ifrån Malva då. Ja. Du har inte långt till fabriken härifrån heller? Drygt en timme om man ska åka dit och göra något eller hämta reservdelar då. Så det var det som gjorde kanske att jag
då när tankarna fanns på lite mindre skotar att de låg bra till och svensktillverkade och hela den här biten. Ja. Det var alltid en liten PC där. Ja, okej. Men rent metodmässigt här då så kör du, ja, vi kallar det för stickvägar eller stråk som skotaren han kör på varje väg. Du kör ingenting emellan utan du... I princip så är det så hela tiden, men det kan variera på terrängen då. Ja. Och här är det lite kuperat så här får du anpassa dig lite då. Ja, det får jag göra. Men jag tittar där uppe, jag stegar något ställe och det verkar som att det är någonstans 14-15 meter emellan vägkant till vägkant. Precis. Och stickvägen, jag vet inte hur, men det är, vad kan det vara, 3,5 meter bred eller något sånt. Ja, det blir ju oftast bredare än vad en tror om en ska göra en riktig uppföljning på det då. Ja. Så det varierar ju också. Men vem är bredast, Håtan eller Malvan? Det är denna Håtan. Det är Håtan som är bredast, så kommer du fram här så kommer Malvan fram om inte det är för slingligt då. Precis, och eller jag lutar. Ja. Gnäller lite grann om jag gör för slingriga vägar. Ja. Malvan är ju så kort så det blir ju långt överhäng bakom lasset eller bakom sista stötta då. Ja. Så då slänger ju det ut ganska mycket i svängar och sådär. Ja. Jag gnäller, det var väl fel uttryck. Han påpekar. Han har synpunkter. Han har synpunkter. Okej. Precis. Ja. Det blir lite sådär ibland för jag tycker att det är synd att ta undan någon trä sådär och som jag ser rakt framför mig här nu så har jag ju tall och gran där. Ja. Men de vill man ju inte gärna ta bort. Nej, men det blir... Så jag tar den lilla tallen där, då kommer jag lite nära den vägen där. Ja. Men gör du instick ibland för att nå om det... Ja, precis. Det kommer jag att få göra till höger av mig här nu då, för där är ju en del som jag inte har räckt, så då får jag göra lite instick där sen. Ja. Jag såg det var en del färgmarkerat. Du tar ut en del sortiment, eller inte bara massaved? Då är det lite kubb och det blir ju en annan timmerstock också. Ja. Och du kör åt vidare så att det är så mycket som går att såga som möjligt som ska ut ur skogen då. Precis. De vill ju gärna ha sågbart. Sen vad det gäller en sån här liten skotare då, så det kräver sin man att det liksom är en försiktig general som sitter och kör den, inget hetsigt. Utan lugnt och fint måste det gå, för att jag tror att det ska få maskin att hålla. Ja. Och framförallt inte öka på stötterna som många vill göra. Nej. Jag tror de har valt den där längden på stötter för att han ska inte lasta mer. Vad får han med sig i fubb på ett lass massaved? 4,5 räknar vi med. Ja, okej. Ungefär hälften mot vad det är på en stickvägsgående gallringsskotare då egentligen. Ja, om man tittar på en F10 eller... Ja, då har du kört, för du sa att du var inne på din andra H8 nu va? Mm. Du hade kört, när började du köra med H8 på gallring? 09. 09, okej. Kör snart. Första och den har jag haft i 2 år nu då. Så. Ja. Sen kan ni ju fundera på då när du får gått några år om de här små smala stråkna som jag gör, om de kommer att synas. Ja. Jag tror det växer nog ihop i toppar och sådär, så att det kommer inte att synas någon stickväg, jag tror. Nej, det blir väl träförbandet eller avståndet mellan träna efter gallringen är väl ungefär så stort som stickvägsbredden. Ja. Jag tänker mig, kanske något mindre. Där blir det skillnad på produktiviteten på skördaren när du inte kör slingerstråk, för nu kör du ju bara väg så att säga. Ja, det gör det. Och
Hur mycket kan jag inte riktigt svara på, men